Hej och välkommen till Morningstar. Idag är jag hemma hos Noah. Du vet Noah som hjälper oss och sköter om alla de här filmerna. Morningstar, du ser på han som klipper och redigerar dem. Vi är hemma i hans hus idag. Det är jättefint här. Och du ska se, han har så schyssta såna här lampor här över de här växterna. Det är olivträ tror jag. Och de behöver vara lite extra uteljus för att kunna växa på vintern. Och då har han en sorts... någon växtlampa där uppe. Så om du ser, det blir lite annan färg där så. Jättefränt. För att de växterna behöver just det för att kunna växa. Precis som du och jag behöver saker också för att kunna växa. Vi behöver mat för att växa och sånt. Och när det gäller våran tro på Jesus så behöver vi mycket bibel och bön. Det behöver vi för att växa. Blommorna behöver speciellt ljus och vatten och sånt. Och vi behöver mat för att kunna orka leva och sånt. Och vi behöver Jesus och Bibeln för att kunna växa i våran tro på honom. För det är jätteviktigt. Det är lätt att man tänker att det är jobbigt, jag orkar inte sådär. Oj vad mörkt det var. Nu ska jag säga, här är bättre ljus. Att man tänker att det var jobbigt, jag orkar inte. Men det är så viktigt att vi ger tid till bibelläsningen och bönen. För det är det som får oss att växa i våran tro. Så är det. Ha en bra dag. Hej då.